Roar, ännu ett härligt derby väntar och du har förstås ditt huvud fullt av väldigt många olika tankar. Vilka är det bland annat? Ja, det är först och främst är det nog vilket lag jag ska starta med. För det har jag väl inte riktigt klart för mig just nu. Jag har tagit ut en trupp på 19 man och sen får jag fundera lite. Ska vi börja där då i laget? Du har stått och pratat med ett gäng journalister här och det har ventilerats olika uppställningar. Och om vi börjar med först. Så vi under träningen fick ju liksom att Smarason inte kunde delta. Så att jag menar, jag hade väl klart någon förhoppning om att han skulle vara med så. Gashi visste jag ju redan och Kalle visste jag ju redan. Men nu blev det lite att det blev inte Smarason heller. Så att det är klart att jag inte var riktigt färdig och är inte riktigt färdig nu heller. Och Simon kan ju inte sitta här hela eftermiddagen och vänta på det. De får hem och ladda och äta och liksom ladda för match. Och Simovic har du ju inte heller som du kan räkna med. Nej, det har jag inte räknat med. Så att. Men vad betyder det här då? Du har ju länge kört med 4-2-3-1 och sen har du gått över till 4-1-4-1. Är det de två olika systemen du funderar mellan eller finns 4-4-2 med också? Nej, men det är nog mer gubbarna. Det är inte så mycket systemet. Du håller fast vid 4-1-4-1 då? Ja, du får ju. Det är kanske lite åt det då. Du, det har snackats en del om Jesper Björkman här. Han är aktuell för spel då? Han är uttagen i truppen och han är absolut med i tankarna. Absolut. Det är ett av mittbacksalternativen då till Peter Larsson eller Lord Sadiko där. Så är det. Okej, det betyder alltså om Jesper spelar då finns Lord naturligtvis möjligt tillgänglig för att ha den här defensiva mittfältsrollen. Ja, så är det. Om Lourdes Sadiko spelar som mittback blir Peter Larsson, vad händer då? Ja, det får du ju inget svar på. Vilka alternativ finns det då? Ja, men det finns en massa alternativ. Jag menar, vi har ju många mittfältare och mittfältare med defensiva egenskaper och mittfältare med väldigt offensiva. Så att det finns olika varianter på det. Men du har haft framgång med 4-1-4-1 så det låter ju som att ja, Achinotti gick in där, Jönsson gick in där senast mot AIK. Är det en möjlighet i ett derby också? Han är absolut aktuell. Finns inga farhågor i ett derby att slänga in så? Nej. Nej, det har inte med ålder att göra. Efter att ha sett de två senaste matcherna så har det sett väldigt bra ut, tycker jag. Hur har dina upplevelser varit? Nej, jag tycker egentligen det börjar redan mot Mjällby. Sen byggde vi vidare det mot Malmö. Och sen klart med att vi förlorar mot AIK, men prestationsmässigt kan ju inte ta killarna en enda minut. Liksom de, eftersom matchen utvecklas med en utvisning efter 19 minuter så den prestationen, de killarna som spelar med att liksom, vi fick skador också så gjorde vi en heroisk insats tycker jag. Och var, känslomässigt är det klart att AIK ska vinna matchen när de spelar med, så är det ju, att de ska vinna den egentligen. Men på vårt sätt att uppträda så hade jag ju verkligen unnat killarna att, ta, att vi hade fått en poäng med oss. Men vi kan ju inte vara, bara för att vi inte fick det så kan vi inte vara missnöjda med prestationen i alla fall. För jäklar vad vi jobbar som ett lag och alla ansträngde sig till det yttersta. Kalle Johansson blev utvisad och Gashi gick sönder och i det ögonblicket då twittrar ut alltså, det är inte utan att man tycker synd om Roar i det här läget för vilken säsong det har varit så här långt. Det känns som att du får aldrig lugn och ro. Nej, men vad fan, sen ska vi kan inte kasta oss ner på golvet och gråta och tycka synd om sig själva eller lägga oss ner och dö utan det blir inte lätt. Nej, men just nu, sen en lång tid i Helsingborgs IF så är det ingenting som är enkelt. Men herregud, man dör inte av det. Så att, det är bara att gilla läget och köra på. Och jag står framför mina spelare och jag tar ansvar för allt detta. Och jag sa till dem, jag tar skiten, bara ni gör jobbet. Liksom. Men som känslomänniska blir man inte väldigt frustrerad över att inte få ha de här möjligheterna som du ser finns, men så bara slag efter slag kommer. Nej, men det kommer något gott ut av detta också. Så är det. Det är positivt och bra. Det är ju ja, men det är ju, man gör ett val och jag gör ett val att tro på alla mina killar och om det försvinner någon så är det klart att det är kanske någon med mindre erfarenhet som får spela, men någonstans så händer det säkert något positivt till det som man kan ha nytta på lite längre fram. Även om man
det är klart att poängmässigt i Allsvenskan så sitter man och tittar och stirrar på tabellen. Så ser det jobbigt ut ju. Men det är inte den känslan jag har när jag umgås med killarna i vardagen. Och kan vi bara streta på och jobba på här så ska det nog reda upp sig och någonstans se Allsvenskan som möjlighet över 30 omgångar och så summerar vi det i höst någon gång istället. Du var inne på att Smarason inte kan vara med då. Betyder det att alternativen är Kristoffer Andersson och Mattias Lindström där på högerkanten? Ja, de är säkert absoluta alternativ där. Men än en gång, jag har inte kommit riktigt så långt innan. Men det är väl klart att de är. Jo, det är klart. Men är det de två som du funderar mest kring, eller? Ja, det är i allhetens namn så är det väl kanske det då. Och på topp fortsätter Alvaro Santos då? Det får vi se, men det tror jag.